Välkomna alla sportfantaster till ännu en match i Zoo-Cup. Matchen mellan kängurus och flodhästar är redan i full gång. Flodhästarna leder just nu med 2-0 tack vare ett mycket starkt offensivt spel. Och här går de till anfall igen. Ja, här kommer de nu igen och virilt är vad jag skulle vilja kalla deras spel. Kängurorna har inte en chans att matcha dem. Och nu är flodflippor framme vid målet. Och det är inte första gången. Han skjuter och det är ett bra skott. Och en underbar räddning av Boomerang. Han stod verkligen inte med händerna i fickorna. Och han sparkar ut till sig själv. Ja, han försöker igen, men nej, han klarar inte av att få iväg bollen. Tursamt nog räddas han av påsen som passar upp på mittfältet till säcken. Nej, flodhästarna lyckas ta bollen, kära någon. Det är inte kängurans dag idag. Flodhästarna pressar på, nu är de framme vid målet och det här, mina damer, kan mycket väl leda till ett mål. Men vänta, kängurorna har fått ordning på försvaret. Det är de två backarna, säcken och påsen, som gör en underbar räddning. Matchen kan mycket väl vända nu. Ja, de pressar på framåt och påsen är redan uppe i anfallszon, men det är nästan jackpot! Nästan jackpot! Han får nöja sig med frispel istället. Ja, det är nästan ett gratis mål. Spelet går vidare igen. Oj, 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 oj. Det här fortsätter så här så kan vad som helst hända. Ja, du, eftersom Bo A. Orm fick munnen full får jag presentera mig själv, bisittare. Att flodhästarna skulle gå och vinna på tilt och i första perioden också, det hade man ju inte trott. Jag ska be att få hälsa er varmt välkomna till dagens Zoo-Cup. Matchen mellan fåren och vargarna är i full gång, men stämningen är, om ni ursäktar skämtet, lite fåraktig. För titta bara här. Som ni kan se har vargarna total kontroll över matchen och fåren är just lite fåraktiga, rent av rädda. Och jag kan klandra dem för det. Efter allt de fått gå igenom med vargar så har de det ju i blodet. Det är knäppt så de törs röra bollen och det tycker ju vargarna är jätteroligt. De skrattar så mycket åt de fåraktiga fåren att de rent av glömmer bort att försöka göra mål. Men vad är det här nu då? Fåren springer inte undan längre. Det ser ut som någon slags kollektiv rörelse framåt på mittplan. Och stora stiga vargen går till motattack. Han tar en, två, herregud, han blir både manglad och valsad. Vilket teamwork från fårens sida. Det här har verkligen hänt nu och vargarna får lägga på ett kol om de vill behålla äran. Kanske har de tagit sig vatten över huvudet trots allt. Och här går fåren till attack igen, lugnt och stadigt. Målet väntar stora stiga vargens lillebror. Och de kommer rakt igenom vargarnas försvar. Försvaret kunde inte göra ett smack. Och så är det bara lillebrorsan kvar här nu. Fåren rör sig framåt igen. Oh, han kunde inte göra ett smack han heller. Det är mål! Det är mål! Och för lillebror så måste detta kännas som rena rama vargtimmar. Och där går slutsignalen, mina damer och herrar. Till allas förvåning, till och med fårens, så vinner fåren med 1-0. Detta är verkligen fårens dag. Till och med vargarna ser lite fåraktiga ut. Ja, hur kunde det gå så här? Kura. Ja, du Bo A. Orm. Det var tack vare att fåren slog in ett mål som de vann, tror jag. Och jag säger varmt välkomna till alla sportintresserade denna eftermiddag. Stämningen är på topp och dagens match i Zoo-Cup går mellan sköldpaddorna och hararna. Inga mål så här långt, men nu går sköldpaddorna till anfall. Hararna verkar inte vara särskilt oroliga över anfallet, men sköldpaddorna kämpar vidare ändå. Det är alldeles rätt och riktigt. Precis som i verkliga livet måste man kämpa på för att komma någonstans. Och nu är det väldigt nära. Och han tänker skjuta. Och han... Nej! Harry Hare kommer emellan och han får på en riktig rökare. Sen återvänder han till det mycket mer spännande pokerpartiet igen och de stackars sköldpaddorna måste göra helt om och gå tillbaka till gå. Nå, de har i alla fall en hel del entusiastiska supportrar på läktarna idag. Men vänta nu, sakta i backarna, vad är det som är på gång här borta? Påskharen har kåk och Harry Hare har femtal i sjuor. Det kommer att bli mycket jämnt. Men domaren tar fram det röda kortet och påskharen blir utvisad för fusk! Ja, påskaren går av planen. Där var domaren snabb som en vessla, så tupp han är. Men nu får jag veta att sköldpaddorna vill någonting. Vad har de nu hittat på? Men det var som skett! De har gjort mål! Det här måste vi titta på reprisen. Hur gick det här till? Nu tittar vi noga. Här kommer reprisen. Inget ovanligt så här långt. Det är Rafael som har bollen.
Och en makalös genombrytning av Leonardo. Ja, det är Leonardo. Han är framme vid mållinjen och ja! Han gör mål! Han gör faktiskt mål. Vilket underbart mål. En fantastisk enmansuppvisning av Leonardo. Ni minns väl det gamla djungelordspråket. Ibland tar Leonardo av sig skalet och går i djungeln som en vanlig man. Sköldpaddorna vinner, slutsignalen har gått. Och hur gick det här till? Vad säger du, Kidde Raff? Åh, det boa-orme. Det vet vi alla att det straffas sig att fuska. Men kan vi få se reprisen en gång till? Välkomna alla sportintresserade. I dagens sokuppmatch mellan noshörningarna och elefanterna började hetta till riktigt ordentligt. Inga mål så här långt när nu noshörningarna går till anfall under ledning av pansar. Elefanterna förbereder försvaret. Åh, ett makalöst försvarsspel av elefanterna som inte viker en tum. Don, gudfader för alla elefanter, kan vara stolt över sina mannar. Så det är dags för kontring. Här kommer de nu. Den här gången är det noshörningarna som försvarar sig tappert. Inte en enda elefant kom igenom. Som ni ser så är det en riktig macho-match vi får oss servera det här idag. Nu anfaller noshörningarna igen, åter under ledningen av pansar. Och det verkar blåsa upp till storm. Elefanterna har fått upp ångan ordentligt när de nu går till attack. Ja, de går till attack för 51:e gången. Och detta är helt genialt. Se hur de använder sina stora öron för att vindsurfa förbi försvaret. Inget verkar kunna stoppa dem. Målvakten är under enorm press. Och målvakten flyr. Och det gör publiken också. Och elefanterna har inte många sekunder på sig. Nu måste de göra ett mål. Ja. Nej, jo! Elefanterna har vunnit! Där gick slutsignalen. Elefanterna har vunnit med 1-0. Och målet kom en knapp sekund före matchens slut. Hur kunde det gå så här, Kirre Raff? Du, Bo A-Orm. En elefant får ju lära sig på träningen att ett mål måste göras före slutsignalen för att det ska vara giltigt. Och varmt välkomna ska ni vara allesammans till ännu en spännande Sokup-match där sälarna har gått i clinch med krokodilerna. Och sälarna leder med 1-0. Och där gör de ett mål till. En strålande backflip overdrive av Sigge Säl som får sin välförtjänta belöning. 2-0 till sälarna som går till anfall igen. Fin genombrytning här utav slipprige Sigvard till Sigge Säl vidare till Sture Fenan Fetknopp. Ja, det är mål. Det är 3-0. Och självklart ska han ha sin belöning han också, ja. Det ser ut som om krokodilernas tränare håller på att lägga upp en ny taktik. Men utan ett mirakel så tror jag inte krokodilerna har en chans. Men de verkar faktiskt ha... Ja, de gjorde mål! Krokodilerna gjorde mål! Jag har ingen aning om vad tränaren har sagt till spelarna, men de verkar ha en helt annan motivation. Den var otagbar. Vilket fint spel. Och de gör mål igen! Krokodilerna gör mål igen! Vilken kraft och vilken uthållighet! Och här kommer ett nytt skott. Och det är mål igen! Det är mål igen! Och nu har de verkligen satt tänderna i matchen. Nu ser det illa ut för sälarna. Och det är 4-3! 4-3 tar det aldrig slut! Och vad är det nu som händer? Ja, och där gick slutsignalen. Matchen är slut. Krokodilerna snappar åt sig segern i slutminuterna efter att ha gjort hackmat av sälarna i andra halvlek. Eller vad säger du, Kirre Raff? Ja du, Bo A. Orm. Krokodilerna riktigt satte tänderna i motståndarlaget mot slutet. Smaskigt spel. Varmt välkomna alla sportintresserade. Vi har en alldeles speciell stämning här idag när Sokup-matchen står mellan rödrävarna och brukshundarna. Matchen är i full gång och rävarna leder med 2-0. Nu är det hundarna som anfaller. Det är Karo till Fido, Fido till Karo. Och Karo som tror att han hör en hundvissla tappar bollen till Mikkel Räv. Mikkel tar bollen, jagas av Fido. Fido är i kapp honom. Men Mikkel fintar honom med lätthet. Ja, det är fortfarande Mikkel. Han tar sig igenom försvaret och nu är det bara han och målvakten Folke Ilsk. Och vad gör han? Han frästar honom med en sockerbit. Han lurar honom totalt. Och Mikkel gör mål! Han gör mål!
Nu måste hundarna göra någonting drastiskt om de inte ska bli helt överspelade. Vi ska se vad Fido kan göra. Han stannar! Han blir helt bortfintad av sluger rödtopp. De är godtrogna hundarna, allt för godtrogna. En utspark till mittfältet. Och nu verkar de ha tajtat till spelet lite grann. Oj, de har fått nog av att göra stilåtlöje. Och hundarna går till anfall. Se upp nu, rävar. Vilken beslutsamhet. Jag undrar vad målvakten har att sätta emot det här. Det ser ut som om... Vad gör han? Han markerar sitt revir. Och det fungerar. Hundarna är helt bortkollrade. Ja, vilket hundliv de lever. Och där är det över. Matchen är slut. Rödrävarna har vunnit över brukshundarna. En kommentar, tack. Kräära. Ja du, Bo och Orme, hade de inte varit så lättlurade som de var, då tror jag de hade vunnit på sitt fina spel. Och ett varmt välkommen, sportfantaster, till den laddade stämningen här vid dagens sokuppmatch mellan steppvargarna och träskkrokodilerna. Det står fortfarande lika efter förlängningen och nu är det dags att avgöra genom straffsparkar. Stora stygga vargen lägger vargarnas första straff. Oj! Ett förödande skott från stora stygga. Rakt på målvakten som går ner för räkning. Målvakten är skadad och han blir utbjuden på en bår. Under tiden gör sig Ali G. Ator klar för att lägga nästa straff. Och han skjuter rakt på målvakten han också! Det här är ju helt och hållet sanslöst! Målvakten bärs ut och krokodilerna är förtjusta. Det är fortfarande jämnt när Gultand ska lägga vargarnas andra straff. Gultand. Vilket skott! Jag tror nästan att han medvetet siktade på målvakten. Det såg i alla fall ut så. Och här kommer Krocky 4. Krocky 4 lägger krokodilernas andra straff. Han träffar också målvakten! Det är fjärde målvakten nu som får bäras ut på bår. Kör han om? Den här matchen börjar gå över styr. Han missar målvakten och han gör mål! Krokodilerna gör mål! Och det här är rena upp- och nedvända världen. Krokodilerna gråter krokodiltårar och vargarna jublar. Och det är de som har förlorat. Jag förstår ingenting. Vad säger du om det här, Kirera? Du, Bo och Orm. Varmt välkomna alla sportfantaster. Stämningen är på topp idag när sokuppmatchen står mellan hönsen och ankorna. Ställningen är 0-0 och hönsen har bollen. Kluck, kluck. Fast att det är Klara. Klara går till anfall. Klara ser inte Ankan Turbo som formligen bräker sig fram över planen här. Turbo tar bollen! Rena Formel 1-loppet. Det här kan bli knepigt för målvakten. Och här kommer nu skottet. Och vilken underbar räddning! Underbart jobbat. Utspark till... Men varför tar han inte bollen? Ankorna tar initiativet igen och bollen går till Turbo igen och Turbo sätter högsta fart. Han är otroligt snabb. Han har sett gott folk, vilken turbulens! Men kära någon, vilken fart! Han skjuter och han träffar målvakten! Men målvakten lyckas ändå rädda. Han verkar väldigt yr, men vadå? Han tog ju bollen. Han sparkar ut. Superb nick. Tåhävar cykletas. Och en indisk backflip overdrive. Och det är mål! Målvakten hade inte en sportmössa. Ja, det var mål, men bollen ser inte riktigt ut att ha rätt form. Det verkar så röra om ett missförstånd. Ja, förvirringen är total. En av hönorna verkar ha förlorat sin lilla kyckling. Och hon är rasande! Och nu... Och nu är det fullt slagsmål i målområdet. Och domaren verkar vara helt förvirrad han också. Han har inte den blekaste aning om hur han ska handskas i situationen. Och matchen är slut! Han blåser i pipan! Hur ska vi bedöma det här nu då? Vad säger du, Kirre Raff? Men du, Bo A. Orm. Hönorna vann ju med ett ägg mot noll. Jag önskar er sportentusiaster varmt välkomna till dagens sokuppmatch som står mellan djuphavsbläckfiskarna och giftormarna. Så här långt är matchen mållös. Bläckfiskarna för spelet och det är strypan som har bollen. Hitta vilket fantastiskt fotarbete. Redan uppvisningen kanske är det kanske lite för bra. Ja, där snärde han in sig själv.
Bollen plockas upp av Kung Kobra, långpass till Skallran. Lustigt smeknamn på en kobra förresten. Lång boll ner på mittplan. Och Skallran måste sätta full fart. Men krossar ej fatt honom. Och förbi! Skallran är inte glad. Och usch, det där var elakt. En okontrollerad reflex på Skallran att spotta paralyserande gift. Och det är rött kort. Han blir utvisad. Att spotta gift är inte tillåtet. Och krossan bärs ut på bår. Nu har Strypan initiativet här. Han har utmanats av Kung Kobra som försöker bli lite hypnos. Men det där var ju oschysst. Att spruta bläck är inte heller tillåtet. Och nu ser det ut som om lagen har råkat ordentligt i luven på varandra. Det här skulle kunna gå över styr. Ja, där kom första giftblåskan. Det här ser ju inte bra. Och där förblindades tre ormar i ett enda sprut. Det var det värst. Och där gör Kung Kobra om samma trick. Och nu tar han bollen. Domaren måste ingripa. Var är han? Han är paralyserad, han också. Och ingen kan längre stoppa Kung Kobra. Han har alltid i världen och han gör mål! Och där går slutsignalen. Matchen är slut och det här var det mest... Vem släckte lyset? Kidera, ta över! Men du, Boa Orm, det är tråkigt när det blir så här. Hemsk svartsyn och mycket giftigt spel från båda lagen. Välkomna kära sportvänner till dagens match i Sukup. Idag är det Sjölejonen mot Grisarna. Det står 4-0 till Sjölejonen som dominerar spelet totalt. Fast jag borde egentligen säga att Sjölejonet, för det här är faktiskt rena rama enmansshowen. Fyra mål har han gjort. Sjölejonens kapten Fenan Larsson. Vilken artist! Här kommer tre stycken starka beslutna anfallsspelare för att försöka lägga en grisfot på bollen. Fenan igen. Och vilken dribbling! Publiken älskar honom och han är inom skotthåll igen. Målvakten vet så väl vad som väntar honom och Fenan skjuter. Där! Och det är mål! Fenan vill ha sin belöning och den har han väl förtjänat. Hans lagkamrater ser inte allt för glada ut. Ny avspark. Som för omväxlings skull inte fångas upp av Fenan utan av lagkamraten Trubbnos som går rakt på mål. Ska till att skjuta. Och Fenan snor bollen och gör mål. Otroligt själviskt. Se hur han lyser. Hans sjätte mål och så vill han ha sin belöning. Han hade ju inte behövt ha den där bollen. Det här är ju faktiskt en lagsport. Ny avspark. Lång crossboll till... Fenan som får en uppstötning och Trubbnos får bollen. Jag menar fisken. Men svartfläck tvingar åt sig fisken och nu är Fenan tillbaka och det hela verkar gå över styr. Och... Domaren diskvalificerar hela Sjölejonlaget och dömer matchen i grisarnas favör. Och allt medan Fenan fortsätter slåss för att få tillbaka sin fisk. Vad är det vi ser framför oss här på plan? Kirre, Graf. Men du, Bo, det är ju ett solklart fall av Sillus addictus. Välkomna alla sportentusiaster till Sukup och matchen mellan Grodorna och Kängurorna som redan är i full gång. Kängurorna leder med 3-0 efter ett imponerande hårt tempo i första halvlek. Grodorna försöker lugna ner sitt spel, men de är alldeles för hoppiga och skakiga. Och domaren likaså. Grönsrimman Pettersson kämpar förtvivlat, men han går omkull. Det verkar vara kramp. Kängurorna är uppe vid målområdet nu. Det är bara målvakten kvar, alldeles ensam. Säcken lägger skottet. Och det är mål! Målvaktens fina tungteknik kunde inte stoppa skottet. Grönsrimman bärs av plan på en bår. Vem ska ersätta honom? Det ser ut som... Ja, det är Grodan Boll. Grodan Boll ersätter Grönsrimman Pettersson. Grodorna... Sätter igång spelet. Lillen passar till Grodan Boll som är alldeles omarkerad och... Och ett underbart skott! Ett makalöst skott! Det var det värsta jag någonsin har sett! Jag hoppas vi får se reprisen. Det gick så fort att vi knappt hann se hur det gick till. Ja, här kommer reprisen nu och... Det var inte Grodan Boll! Det var inte han! Han förvandlades till prins för en sekund! Det här är otroligt! Det är fusk också! Någon måste ju berätta för domaren! Men nu kontrar kängurorna, de har inte märkt någonting. En lång crossboll ner på mittfältet och det är Grodan Boll igen! Och vilken otrolig kollision! Och han tappar sin förklädnad! Och domaren tror knappt sina ögon och... Ja, han blir utvisad! Han visar ut dem allihop, han diskar hela grodlaget! Jag har aldrig varit med om maken! Det här kommer att gå till historien, hela grodlaget lämnar planen. Detta är pyramidalt, eller vad säger du, Kirre Raff? Man blir ju alldeles vimsig! Men du, Boa Orm, får han prinsessan och halva kungariket? Hur slutar det? Va?
Och välkomna igen alla sportälskare till Sukup och dagens match mellan bondkatterna och laboratoriemötsen. Matchen är i full gång, inga mål så här långt, men mest en anfall och det är Mickey Mus som passar till Mickey Mus. Som passar till Mickey Mus. Och publiken jublar, de håller på mössen idag. De älskar omöjliga uppgifter, men nu verkar katterna vakna till en aning. En kontring av Nisse. Och det är en lång boll ner på mössens planhalva. Och Johan laboratoriemusen Larsson ilar ner för att ta den. Och vilken nedtagning till Mickey Mus. Och mössen kontrar igen. Nu ska vi se om han hoppsan. Oschysst spel här från katternas sida. Domaren går emellan och där är Mickey Mus i väg. Och han får eget skott. Ja! Nej! En underbar räddning av Tom Thompson sparkade ut. En riktigt lång boll. Och Mickey Mus han ilar bakåt för att fånga upp den. Och det är avblåst. Domaren har blåst av. Han verkar ha upptäckt något lurt. Det är rött kort. Det är rött kort för Sherry Khan som har försökt äta upp en av motspelarna. Tänka sig, Sherry Khan blir utvisad och musen bärs ut på boll. Och han ersätts av den enorma och med vetenskaplig genteknik framtagna Cyberkill. En riktig bjässe. Där är han på plan. Och nu är frågan, vad kan katterna sätta emot den moderna gentekniken? Jag undrar om Dr. Frankenstein var med i läkarteamet som tog fram den här bjässen, vem vet. Under tiden så är det Mickey Mus, han driver bollen framåt och Mickey Mus mot målområdet här. Han, och nu är han väldigt nära, där och... Ja, det är mål! Och tack vare den moderna gentekniken så vinner mössen över katterna med 1-0. Vad har du för kommentar, Kirre Rapp? Men du, Bo och Orm, det var kul att se hur psykologiskt viktigt det var för mössen att ha Cyberkill på plan så Mickey Mus kunde klara av att peta in det där målet.